Mormor har fått brev. Blivit anmält av Abon för att gå med bitcha utan barn. 6 dagars fängsel eller 3000 kronor. Nu är hon milt sagt jävligt förbannad. Ring och väninna. Och ring och uppenbart är väninna som också är stejketulen. Den ger stejketulen råd. Så det blir spännande. Det som också kommer vart att nämna är att naboen faktiskt är ganska psycho. Han bor av mer stejketulen. Vad visste du då? Jag hade definitivt inte turt att anmäla mora mig. Och är ganska tuff. Så. Det som också hör till din historia är att hon var död i september i fjol. Så den är plan här då. Och den är psykonabon. Fan, jag brukade ett år på att kläcka ut. Loser!